som vi ska ha varje tisdag. Och den här gången har vi valt att göra dansen på Sunnanö. Det går en dans på Sunnanö, där dansar She doesn't care if the fun and games she plays is dangerous to everyone. Oh, give me home, Johanna, give me home, Johanna, give me home, Johanna, for the money, give me home, Johanna, oh, the gun, it's me time, everyone, it's not too late. What the thing is straight up, strong, go ahead, sign a tempo, tempo. Och tackar alla artister som nu gör oss så tiden kvar stannar. Säg, hur har du det med kärleken idag? Brinner ännu lågan i min ensamhet så många gånger jag tänker blott på dig och min tro det är bara mig du har riktigt kär.
så mycket. Tack. Sonja Allén, vilken artist, så underbart det lät, tycker ni inte det? Och självklart kommer hon tillbaka, vi ska ju ha den här stora önskefinalen.